Besättning av kycklingar hos en uppfödare i Halland har fått avlivas till följd av ett salmonellautbrott. Totalt rör det sig om 100 000 djur och gården ska nu saneras. Salmonellasmittan är av en typ som hittills inte funnits i Sverige, men varken Jordbruksverket eller branschorganisationen ser i nuläget någon risk för spridning. Nej, den risken är jätteliten. Vi hanterar det inom själva djurutrymmet. Så gödseln hanterar man separat så att det inte sprider någon smitta och djuren går för förbränning.